Från start till där borta. Nu går starten alldeles strax. Där, bom, där. Och det är Dinov som tycker jag simmar. Och Benjamin som vänder. Svensken ger upp direkt. Han vill inte vara med. Och där kommer tränaren. Och den östtyske tränaren ska ha i sin västtyska. Och där kommer islänningen. Han simmar åt fel håll. Och Dinov tar det lugnt där på bana 1, ser du. Och där håller tränaren på att försöka få iväg honom ordentligt. Ja, islänningen är färdig nu. Ja, han gav upp här. Och tränaren förtvivlade. Ja. Nu ska vi se om vem som finns. Det är allting är tillåtet här. Ja. Och nu är han mot målet. Det är regerande världsmästaren Dino Bulgarien som vinner. Ja, det är bra. Ja, det är trevligt. Mycket, mycket bra. Har du tänkt dig fler grenar? Ja, spjutfäktning kan...